Hej och välkommen till eftermontering.se. Jag hade tänkt att försöka svara på en ganska vanlig fråga till oss, och det är hur vidare kvaliteten mellan en FM-sändare, AUX-koppling eller en Bluetooth-digital överförd musik, hur kvaliteten är. Och som alltid så är ljudkvaliteten svår att återspegla på en video. Vi har tänkt att försöka göra en videosnutt här som visar på skillnaderna. Personligen så måste jag säga att skillnaderna är väldigt stora mellan AUX som är en analog överföring och Bluetooth som är en digital överföring. Den digitala överföringen, den märks på att radiosystemet då känner av vilken låt det är som spelas och visar den, och samtidigt så kan du styra systemet via radioknapparna. Den produkten vi har installerat heter A4212. Och är då som sagt både en AUX-lösning och en Bluetooth-lösning för bilar med radiokonsert. Och då spelar jag först AUX-alternativet här. Det finns planer på att eventuellt börsnotera biltillverkaren, och de här Och där hör vi att kvaliteten är ungefär likvärdig mot radiokvalitet på AUX-kontakten. Så det är ingen dålig kvalitet. Och nu har jag tänkt att spela upp skillnaderna mellan Bluetooth och AUX. Och då kommer ni se det på radioskärmen också, att låttiteln hamnar på radioskärmen. Då tror jag ni hörde skillnaden där på video, och det blir en ganska markant skillnad mellan en digital överföring som då skickas som ett paket till radiosystemet där det först görs om. AUX-kopplingen är absolut inte någon dålig kvalitet, den är likvärdig mot radiokvaliteten, men den digitala överföringen på Bluetooth är betydligt mycket bättre kvalitet på än båda de här två lösningarna. Tack så mycket för mig!